Jag kommer aldrig någonsin att ha en familj. Jag kommer aldrig någonsin att ha en egen ekonomi. Jag kommer aldrig någonsin till fullo att få bestämma vad jag vill göra med min fria vilja, utan den har jag gett upp. Det kan låta som rena mardrömmen för många, jag är medveten om. Jag läste naturvetarlinjen. Så jag hade mycket sådana tankegångar där jag undrade, liksom, är allting, är vi bara atomer och celler och molekyler? Är det bara planeterna liksom som finns, månen, solen? Varför finns vi här? Så det var en smärtsam period samtidigt, den här existentiella krisen jag gick igenom. Men vi är ju totalt olika då. Ja. Alltså. Ja, det är vi. Det är vi. Vi är ju som brängda varianter av varandra. Jag blev förvånad liksom. Efter något prov på gymnasiet. Men shit, jag har ju en gåva inom det här liksom. Eviga lyfter nästa sommar. Det betyder att jag har varit här 6 år. Det är ett svenskt livsstilsraff. Jag tänker för mig själv också att vissa personer är riktigt krävande. Det kan vara riktigt tufft att leva så tätt inpå. Det var under år som jag försökte bli man. Jag var med i hemvärnsungdom då, för att det var tufft att vara militär. Och det skulle vara kampsport för hela slanten och det skulle vara styrketräning. Och i själva verket så var jag ganska svag på insidan. Den här franciskanska vägen upplever jag är som en väg av godhet, måste jag säga. Men man går inte till kyrkan för att få en kick och känner att oj, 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 jag känner mig fullständigt upprymd och blir någon form av liksom andlig orgasm av det som många vill ha. Det är inte det som det andliga livet handlar om.